Så, välkomna till Från SRC. Idag ska vi testa HPI Savagen XS på 3S. Det har tagit lite lång tid, men som ibland så kommer andra saker emellan. Så att nu tänkte jag testa den här i alla fall. Hoppas ni hör vad jag säger, det är lite blåsigt här idag i Västervik. Jag provade den på gatan på 3S, men den var i princip okörbar. Jag tror att den här pinjonen är lite för många tänder på. Men jag tänker på fältet här, ska vi se hur det funkar, om det funkar. Ja, funkar gör det ju, men det är väldigt mycket kraft. Det går i princip inte att gasa fullt, för då blir den okörbar. Jag känner att det här blir ju... Det här var nästan fullt. Ohanterbart skulle jag säga. Dock kan ju det vara kul om man vill ha det så. Men jag kommer beställa en mindre tandspinjon. Känner jag. För att den här hastigheten är ju alldeles för hög. Sen behöver man ju inte gasa fullt heller såklart. Det syns ju att det finns potential att leka, som ni ser. Jag ska beställa en wheelie bar också. Nu blåser det, men jag hoppas ni hör vad jag säger. Min hastighetsmätare har jag... glömde jag på en bil faktiskt, som jag skickat tillbaka till Netto RC. Så den får jag förhoppningsvis om några veckor kanske. Då ska vi testa lite... hastigheter med den här bilen också, 2S och 3S. Men jag tänker att jag kör på lite här så får ni se hur ja, den är. Och jag ändrar mig lite grann med däcken. Det är inte lika bra grepp nu som jag tyckte att det var på 2S. Och däck hade jag faktiskt beställt andra, men de tog slut på autoparten i nu. Har ju de konkursutförsäljning tyvärr, men jag ska få tag på dem, tänkte jag, Louise-däcken någon annanstans ifrån. Det kommer ju att köra som ni ser, det är inte det som är problemet, men det är inte jättebra grepp i de här däcken, och jag vet flera som har sagt det också. På 2S är det inga problem alls. Jag tänkte jag ska testa 2S också här för att se hur den funkar på så här stor yta. Där är ju full fart på 3S och då går det fort och då blir det svårkört i så här liten skala. Tycker jag i alla fall. Men ja, det kan ju vara roligt också för sig. Men det är jäklar vad den går. Och den är väldigt, väldigt rolig att köra. Trots det lite sämre greppet i däcken, så ja, den går riktigt bra måste jag säga. Jag ska inte prata egentligen mer om planerna för den här bilen, för jag tänker sätta in lite andra grejer sen. Men vi ska köra den original som är tanken med de här filmerna för att se. Men jag ser bra potential i den här bilen. Jag tycker skalan, jag har ändrat mig lite grann där också. Och tycker att skalan är ganska bra. När det börjar gå för fort så är det svårt med en så här liten bil. Samtidigt ser jag stora fördelar med en sån här liten bil. När man ska iväg, förvaring och sådana saker, platser att köra den på. Så att jag ska helt ärligt säga att jag inte hade några höga förhoppningar för den här bilen. Men jag har helt ändrat mig. Jag tycker att den är väldigt rolig och trevlig att köra. Och skalan är inte tokig. Så att det är alltid roligt att man kan ändra sig. Få lite nya, vidga sina vyer. Vi ska testa den på 2S också.